Bilen för mig är frihet. För mig är bilen praktisk i första hand. För mig står bilen för flexibilitet. Ja, när vi har studerat beteende kopplat till resor så har vi ju sett att bilen ofta väljs för att man vill vinna någonting som man tycker är värdefullt. Till exempel tid eller sin egen ork och energi. Och bilen idag är väldigt tätt förknippad med tidsbesparing och flexibilitet. Och det är ju eftertraktade värden i samhället idag. Det är mitt miljö- och naturintresse som gör att jag valt att bo här ute på landet. Och då är bilen en förutsättning för att kunna lösa de praktiska frågorna. Det är 15 kilometer till närmaste butik och det är 22 kilometer till stationen för om man ska åka tåg någonstans. Jag kan ta mig dit jag vill, när jag vill. Jag tycker bilen förenklar en hel del för mig och min familj. Framförallt i veckorna när man ska hämta på förskolan, åka och handla till exempel. På helgerna vill man gärna komma ut i naturen och hälsa på släkt och vänner. Och det är ju väldigt viktigt nu när vi är en familj. För mig och för oss som företag så är bilen ett viktigt arbetsredskap. Vi är ett filmproduktionsbolag som ofta jobbar med tung utrustning som vi måste transportera. Bilen är jätteviktig för oss för att vi ska kunna ta oss till olika inspelningsplatser på ett snabbt och smidigt sätt.